morgon. Jag har precis lämnat Nyköping efter ett fantastiskt trevligt frukostmöte med Rotaryklubben. Nu sitter jag på Nyköping. Jag ska träffa dotter och imorgon blir det frukostmöte med Rotary där. Efter det så cyklar jag till Täby. Så det blir Täby imorgon kväll. Pengarna rullar in precis som cykeln. Och du vet swishnumret. Dela gärna med dig till dina kamrater. Tack och hej!